Ska vi prata om något lite udda? För Brasiliens president Jair Bolsonaro, han har lagt sig in på sjukhus för lite annorlunda åkomma. Han har i över en veckas tid hickat och det verkar inte vilja ge med sig. Och där kan han behöva opereras akut för, sägs det. Vi kopplar upp oss mot vår sommarläkare Marcus Olausson. God morgon, Marcus. Vad kan en långvarig hicka bero på, undrar vi? God morgon. Jo, men först kan man säga att en hicka är helt enkelt att diafragman drar ihop sig och det är någonting vi inte kan styra över då. Och en långvarig hicka kan bero på flera saker. De flesta har väl upplevt en kortvarig hicka efter man har ätit en stor måltid eller druckit exempelvis alkohol. Men de här långvariga hickorna som är över 48 timmar, de är oftast ofarliga. Men kan då bero på någon bakomliggande sjukdom, till exempel reflux, alltså sura uppstötningar, utspänning av mag-tarmkanalen och liknande. Eller till exempelvis då, problem med centrala nervsystemet såsom MS och Parkinson. Men detta är ovanliga då, anledningar till långvarig hicka. Men kan det vara farligt med långvarig hicka? Det beror ju på om man hittar en bakomliggande sjukdom. Gör man det så är det självklart kan det vara farligt. Men att hicka länge är väl oftast mer jobbigt psykiskt. Det försämrar ju livskvaliteten som vi ser på Bolsonaro. Han kan ju inte hålla ett tal utan att hicka. Det kan vara svårt att sova, det kan vara svårt att få i sig mat. Va? Och det är klart att det påverkar ju. För det kan ju te sig lite lustigt, men uppgifter från Bolsonaro, hans läkare, säger att det kan bero på ett tidigare knivhugg han fick i magen för 3 år sedan. Jag vet inte hur troliga de uppgifterna låter för dig. Alltså man kan ju bara spekulera nu eftersom vi vet tämligen lite om det här, va? Men att knivhugget för 3 år sedan då, 2018, skulle påverka hickan är väl kanske mindre troligt, men de gick ju också ut med ett uttalande där om att det skulle kunna vara någon form av tarmvred man ska operera. Och det är klart att tarmvred då har du ju stopp i tarmen och då kan du få hicka av det i så fall. Vi får se hur det går för honom. Tack snälla för uppdateringen. Som sagt, ganska opraktiskt får man ju säga om man är president och inte kan prata på grund av en hicka.